Tjena allihopa, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med datorvärlden, för att det är det mås helt enkelt. Vad har ni gjort idag och hur mår ni förresten? Får ni skriva i kommentarsfältet. Jag tänkte faktiskt skicka iväg en liten hälsning till min bästa vän som heter Jakob. Tjena Jakob. Hoppas att det mår bra helt enkelt. Kanske har gjort något extra kul då helt enkelt. Men ja, vi kör ju live innan tillsammans på Instagram. Så det är nice helt enkelt. Faktiskt. Men hoppas att du får en trevlig dag och en trevlig helg på det här faktiskt också. Men vill du vara med i dagens kommentar eller alltså, dagens lilla hälsning, så får du skicka iväg en liten kommentar och kommentarsfältet. Ni får det bäst hos nästa video. Hej då!